kul. Sen ni såg laggorn, höll på att säga, vedboden senast, så har ju Robin då rivit ut en vägg. Jag tänkte jag skulle visa det lite mer ordentligt hur det faktiskt ser ut just nu. Just nu ligger kanske att tömma ut veden, det projektet, lite på is. För att vi har massa ved i trädgården som måste in först. För att den kan inte vara ut ifall det skulle börja regna. Och det ska regna på onsdag, det är söndag idag. Så att vi måste få in den först och vi har... ja men typ 2 hela staplar kvar. 2,5 typ att få in. Så att det är väl typ där fokuset ligger. Men jag tänkte ändå att jag snabbt skulle visa hur det ser ut nere i vedborn. Hur all ved har kommit in. Eller nej, inte vedborn. Jo, det som är vedborn nu. All ved som har kommit ut och hur det ser ut just nu då. Med de rivna väggarna helt enkelt. Så här kommer man in i en av delarna som innan bara var vedbord, som fortfarande är. Och här var det väggen innan som Robin har rivit ner. För att vi ska flytta den här väggen om en typ, typ hit. Alltså bara flytta den ett hack så det blir liksom jämnt fördelat. 2 lika stora boxar, annars blir den där liksom liten. Så här var ju då en vägg innan. Och även här, ni ser den bjälken uppe i taket. Där var det också en vägg innan till ett litet från här bakom. Som vi nu öppnat upp inför, eller öppnat upp till. Så att det liksom, om det ska bli jämn, stora box helt enkelt. Sen efter vi har tömt ut all skit, bröte och skit och ja, ved liksom. Så ska ju taket bort. Och då kommer det bli ljusare här inne för att det är ju ett fönster där uppe som ni lite ser lite grann. Som kommer då hjälpa till att lysa upp. Och det är även ett fönster på andra sidan om jag minns rätt. Och sen så ska vi helt enkelt fixa ordning det här inne. Sätta upp nya väggar, flytta bjälkar, måla och ha oss helt enkelt. It's getting closer to midnight. I try to get closer to you. Drinking courage from my red cup now. I will soon make a move. Ooh, I can taste it. The bittersweetness of taking a shot. A risk worth taking. If it's a shot of love, baby, I adore you. Maybe I adore you. Yeah, I'm feeling higher and higher. I'm up on cloud 9. Baby, I adore you.
kör vi ett lager grundfärg är i H. Så nu kör vi täckfärg. Och jag vet inte om någon bryr sig, men den är en där i alla fall. Light me up, don't you stop. Cause tonight, it's on the line. Show me how you get on down. Close my eyes, take me for a ride. Titta, nu börjar det verkligen bli färdigt för inflyttning. Första natten inne idag. Och wow, det börjar verkligen bli så bra. Så fint. Spånat överallt. Det känns ju verkligen alltså på riktigt nu med mig början nu när elen är indragen och det är spån i boxarna och liksom allt är inlagt. Konstigt. Huttiga. Oj! Vart har ni hamnat? Du verkar ju trivas i alla fall. Ja.
du väcker Tibel? Hej! Börja. Mm.